Nu är vi i Dannes objektivverkstad, som vi kallar det här. Vi har lappat ihop ett Mamaya Secor C-objektivet, 80 mm standardobjektiv. Problemet med den här var ju att det hade kommit en massa olja på brännalamellerna, så den vill inte blända ner ordentligt. Så nu har vi plockat så här en små bitar och rengjort, torkat torrt, använt 99% isopropylalkohol för att få bort allt fett och sånt. Förutom då i själva snäckan för det som heter skärpeinställningen. Där måste det vara lite fett. Men allt annat har vi torkat bort. Så nu har vi faktiskt fått de här brännlamellerna. Det kommer här när jag ska visa de här brännlamellerna och fungera. Riktigt bra. Syns det? Så nu är den som nytt. Nu är den. Och de där måste gå väldigt lätt då, för de där är ju fullt öppna innan när man fotograferar. Och sen när man trycker av då, så bländar den ju ner då till inställt värde eller öppet värde. Och det där måste gå snabbt. Det får liksom inte vara några tveksamheter. Och förut då fastnar ju de här. Så nu väntar vi bara på 3 stycken skruvar som jag fick borra ur. Och som kommer väl från Kina så småningom, om någon månad eller någonting. Mm, så den här blir skoj. Ska vi se om det faktiskt går att fota med den sen. Ja. Hej från Gladverkstan så länge.